Hej och välkomna till min balkong. Här sitter jag. Och jag har precis dammsugit här ute. Jag vet inte om man ska göra det, men jag gjorde det i alla fall. Så nu sitter jag här med den här... inte världens bästa cabochon, kan jag tycka. Men jag gillar den ändå. För det är... det är snäckskal i den. Kan man se? Nej, det går inte. Det är i alla fall snäckskal i. Och alltså den är lite så här glimrig och så här. Så jag tänkte att jag ska... nu ska vi se, jag hade en upp och ner på den här förut, men nu minns jag inte riktigt. Jag tänkte något sånt här liksom runt den. Men jag undrar om jag ska måla svart här på baksidan innan jag klämmer fast den. Vi får se. Så det här är andra delen i min craft with me thing. Men den första lade jag inte ut för att jag blev... jag kommer inte ihåg, jag avslutade mitt i. Och sen så tänkte jag fortsätta sen. Och nu är det så här, typ en vecka senare, jag bara... vad höll jag på med? Smycket är färdigt i alla fall. Anyway. Och när man gör en sån här så har man bara... 5 stycken såna här trådar som kommer från en spole, inte helt olik den här, men den här är, det står 0,5 på den, men det är 0,6 om man mäter. Så att och sen så flätar man liksom bara. Jag undrar om jag kan visa hur man gör. Nu är jag ju mitt i det här eländet, men den här, det här mönstret som jag bestämt mig för, det är ju bara ett vanligt zigzag-mönster. Och sen... det är lite svårt, om jag gör så här kanske. Så. Så trasslar det på det. Ska försöka hålla mig där kameran filmar. Det är väl ungefär här. Så är det säkert suddigt, men man liksom bara virar trådarna på det här viset mellan varandra. Så. Jag kan alltså inte riktigt se vart jag filmar, så det här är ju inte helt optimalt. Jag tror inte att jag lyckas få fokus heller. Men... ja, ni får väl titta på mig istället då. alltså egentligen så hade jag ju jättegärna velat åka hem till någon och sitta med det här. Typ kanske till Frida eller Kirsi eller Per eller vem som helst. Någon kompis. Som antingen som intresserar sig för samma saker som jag eller som bara som det är kul att prata med liksom. Men... nu är det ju som så här att jag är fruktansvärt envis, och är det så att vi isolerar oss på grund av corona så tycker inte jag, alltså man får ju åka hem till varandra, det är ju inget konstigt om man gör det heller. Men jag har valt att inte göra det. Man firar lite som bara smush med sån här nylon, nylon tip pliers heter det på engelska, ingen aning vad det heter på svenska. Nu ska vi se. Sen är det bra om man vart efter liksom böjer till den här. För det är inte jätteenkelt att göra det i efterhand. Ja, nej men så därför så åker jag hem till någon, som sagt. Trots att jag hemskt gärna skulle vilja det. Jag kan flytta på den här. Ja, man kan flytta på kameran. Vilken bra idé. Ja, just det. Min telefonhållare ser ut så här. Jag vet inte om ni såg. Men det är bara kinapinnar. Kinamatspinnar. Eller ja. Japanpinnar kan man väl kanske också säga. Eftersom det är mest sushi man köper när man köper sådana där pinnar. I alla fall i mitt fall. Var var jag någonstans? Ja, någonting om corona och att man inte åker hem till varandra, tror jag.
För att jag... ja, jag tänker så här. Jag har ju ett barn som går i skolan. Nu har hon inte varit där på en vecka på grund av förkylning. Och då ska man ju hålla dem hemma nu. Men jag tänker att det är ganska så här, alltså det är okej om en person åker hem och sen åker den till jobbet och träffar kanske 20 pers eller något. Jag vet inte, det beror ju på vart man jobbar med eller vad man jobbar med och så här. Och sen åker hem och så håller på så liksom. Då är det ju, alltså även om det kommer in en smitta där så håller den liksom där. Men eftersom jag har ett barn som då går till skolan och träffar typ 20 pers i hennes klass. Så om någon av dem smittar så blir det ju en väldigt mycket större spridning om jag sen åker till jobbet och smittar alla mina kollegor, eller ja, de få kollegor som faktiskt är på kontoret. Det är ju inte så jättemånga faktiskt. Men så då har jag valt att jag åker inte in förrän det här är liksom, ja, först har lugnat ner sig i alla fall. Jag vet inte hur länge jag ska hålla på så här. Och det, alltså jag tror att det är det som tär väldigt mycket på vissa. Det är därför folk åker till fjällen och så här, för de ser liksom inte att det här kommer ta slut någonstans. För det är rykten om att, att man inte blir immun när man har haft smittan. Och sen är det, så då, och är det inte så, då kommer det ju inte ta slut liksom. Då kommer det ju bara fortsätta, för att de som har varit sjuka kan bli sjuka igen och fortsätta smitta, och så kan det bara fortsätta gå runt. Så att jag förstår ju att, så om det skulle vara så, så ja, men då måste vi ha ett vaccin innan det här kan ta slut. Och om man tänker på hur lång tid det tar att liksom ta fram ett vaccin på ett säkert sätt och inte som de gjorde när de tog fram svininfluensavaccinet. För jag tror att många kommer ihåg det alldeles för mycket nu. Så de kommer inte ta ett vaccin som de har bara skramlat fram på några månader. Och redan där har det ju liksom gått flera månader. Då är det ju liksom, alltså, det finns liksom inga ljus i den här tunneln. Det är, eller om ljuset finns så är det väldigt långt borta. Undrar om jag trasslar till den här alldeles för kort. Jag har ju gjort den här på det här viset, men det tar slut här. Men vad är omkretsen egentligen på en sak? Ja du, det är mycket att tänka på. Jag kan inte bestämma mig om jag tycker att den här cabochonen är fin eller inte. För det, alltså, den blev verkligen inte alls som jag tänkte mig. Oj, så nu gjorde jag sönder den här på baksidan också. Jaha. Nu är det hål här. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Jo, det var liksom fukt inuti de här snäckorna. Vilket gjorde att... och nu är jag blöt. Ja, det var inte ens bara fukt. Det var ju... sprit där i. Ja, om man ska gjuta epoxy, då ska man helst ha det torrt. Även om det som är blött är sprit. För att om det inte finns någonstans för det att ta vägen, då blir det så här. Det är ju en katastrof. Den här. Jag kanske bara får slänga den. Nu har robotdammsugaren fastnat där inne också. Jag får gå in och fixa det. Ja, sådär. Lite med den här så tänkte jag faktiskt att om jag sätter vajer runt den så blir den lite finare. Jag har ju jättemånga som är finare redan från början. Jag skulle ju kunna använda den här istället till exempel. Fast den har jag tänkt göra ett öga av. Så för den ser... ja. Det är så svårt då att visa upp saker. Hur gör folk? Så här kanske.
Det är jättesvårt. Var sitter kameran på min telefon ens? Ja, som tänker man ju sitta och hålla på med hela dagen. Den här har glitter i sig. Det är inte glitter, det är sån här färg som är glittrig. Oj, jag har aldrig sett den i solsken förut. Och det är vit färg. Och sen är det blå sån här pearl någonting färg, alkoholbläck. Och sen är det svart alkoholbläck också som gör det blev ganska... Den svarta tog över ganska mycket tycker jag, men det var ganska coolt. Så att den hade jag tänkt wire wrapa som ett öga liksom på något sätt. That's what I think we should do. Anyways, jag vet inte om jag lyckades förklara det förut, men tanken med den här videon är alltså... Jag borde väl säga det först i videon, men det gjorde jag inte. Tanken är att ni som sitter där hemma och kanske håller på med någonting, kanske stickar eller städar eller alltså gör någonting, vad som helst. Ni kan ju liksom bara slå på den här videon. Liksom, antingen att ni tittar på den, fast det kanske inte är så kul. Men, eller så... varför är det då en video? Johanna... Antingen att ni tittar på den, eller att ni liksom bara hör den i bakgrunden. För att det inte är så jättemycket visuella grejer. Och på så sätt så är det som att vi umgås liksom. Jag tänkte göra en stream. Men jag är för blyg för det. Så jag gör en video istället. Som jag planerar att lägga upp utan att klippa i den. För om jag ska klippa i den, då kommer inte jag orka göra det. För att jag är jag. Så det är därför jag är väldigt mån om att bara göra en inspelning så att jag bara kan ladda upp den från mobilen rakt på YouTube. Och på så sätt så kan vi få upp den överhuvudtaget. Det är bättre att få upp den överhuvudtaget eller inte få upp den. Jag tror jag går på min liksom, plan, även fast jag inte är säker på att den blir bra. Och sen så bara får vi se vad jag lyckas göra. Det jag gör nu. Vi ser om jag lyckas filma det. Ja, här är det. Jag bara trycker det här mot. Så att jag får liksom rätt form. Ja. Eller rätt och rätt form. Det är ganska rätt. Så, jag skulle nog vilja att den var lite mer vertikal. Så där. Det är ju inte helt jättelätt. Jag undrar om jag kan förböja de här lite grann. Problemet med att böja de här i förväg är att det blir svårare att vira då. Men det blir lättare att böja. Man har alltid så här fördelar och nackdelar med vad man än gör. Har ni tänkt på det? Ja, jag har tänkt på många gånger. Så att, men man får ju liksom ta fördelar och nackdelar och försöka välja någonting. Så det är ju hela livet liksom. Man väljer hur man vill ha det. Egentligen så skulle jag tagit en jättelång promenad. Men jag har varit sjuk. Och innan någon undrar om det är corona så tror inte jag det. Alltså jag har hostat och jag har haft ont i lungorna. Men jag har också nyst, haft ont i kroppen, det är väl det. Hostat och nyst och haft ont i kroppen och varit jättetrött och liksom, ja, tyckt att det har varit väldigt synd om mig och att alla borde ta hand om mig väldigt mycket, men ja, du vet, man cold. Alltså, det är inte bara män som får ha det. Nu håller våran robotdomsugare på med någonting jättekonstigt och nu fastnar han. Ja, då får han vara tyst en liten stund. Det är rätt skönt när han blir tyst. Jag tycker det här går inte så jättebra. Min tråd blir liksom väldigt knögglig. Men jag klämmer liksom till allting med den här.
Fördelen med att ha så här är att det inte blir några märken på tråden från det, för att den är liksom mjuk. Jag tror man kan liksom vira runt till gummi eller någonting på vanlig tång, men jag köpte en sån här istället. De är inte så dyra att hänga. Jag borde verkligen köpa en egen sån här. För den har jag snott av min sambo och han blir så här sur. För jag glömmer bort det hela tiden och tror att det är min. Och blir så här, varför har du tagit min tång, Josh? Ja, det är för att det är hans tång. Så då känner ju han att han kan få ha den. Kan man ju för sig förstå. Så att det... Ja, men då valde jag att istället för att ta promenader, eftersom jag känner mig fortfarande, alltså nu känner jag mig ganska frisk idag, förutom att jag nyser. Eller, det är lite snorigt bara. Men jag har många gånger satt igång min kropp alldeles för snabbt efter att ha varit sjuk. Och det som händer då, det är att man blir sjuk igen. Och sen... är man typ skitsur på sig själv. Så då gjorde jag så att jag städade balkongen istället. Jag kunde sitta här. Och så gör jag det här istället. Eftersom jag städade balkongen. Väldigt bra. Jag har inte ens varit ute på hela helgen heller. För att vi var jätteduktiga i torsdags när vi var och handlade. Och alltså det är en svår avvägning, för att ja, men då köpte vi liksom extra mycket mjölk och köpte godis då istället för att åka igen nu på lördagen och handla. Men så då kände jag samtidigt så här, jag bara, alla de här som köpte toapapper, varför köpte ni toapapper? Jag fattar inte. Varför toapapper? Köpte ni torrmjölk då? Eller? Nej, ni köpte jäst! Har ni tänkt göra sprit allihopa? Jag fattar inte alls. Det finns ju bättre jäst att köpa liksom. Men det kanske också var slut. Jag försökte inte köpa sån jäst förstås. Men då... På grund av att det hade hänt, då kände jag liksom så här att jag vill ju inte vara en del av problemet att göra slut på mjölken eller någonting. Bara för att vi ska vara hemma. Men samtidigt så är det så här, vi köpte inte mer än vad vi kommer att använda. Och ja, alltså nej, men jag kände så här, hamstrar jag nu, liksom preppar jag nu när jag köper 4 paket mjölk. Jag lovar att de kommer gå åt. Och då kommer inte vi behöva åka till affären på kanske 4 dagar istället för 2. För vi är ju så här, vi brukar bara handla varje dag. Alltså på riktigt. Eller typ varannan dag. Nu är mjölken slut. Ja, men då åker vi och handlar. Och det är inget, det är så här normalt tillståndet för oss. Men i dessa tider så kändes inte det som en bra idé längre. Inte för att det egentligen kanske är en bra idé annars heller. Alltså, vi tjänar lite mycket pengar för vårt eget bästa, tror jag. Sammanlagt i hushållet. Så... Men när man handlar ofta, då planerar man inte så mycket vad man ska äta. Så kanske man är hungrig när man handlar, så bara köper man det godaste man vet till att äta. Inte så mycket blodpudding och sådär. Fast jag brukar köpa det också. Fast inte så ofta. Om ni fattar vad jag försöker säga. Utan det blir ofta att man köper liksom färskvaror. Och det blir ganska dyrt. Jag vet inte ens vad vi lägger på mat liksom. Så att... Det är lite ovanligt för oss att planera flera dagar förväg. Egentligen borde man ju planera hela veckan. Jag gjorde det förut jättemycket, men jag orkade inte hålla på helt enkelt.
Och det var ingenting som tvingade mig, så jag slutade. Så, that's what happened with that. Och det var jättemärkligt i torsdags då när vi köpte, jag sa till barnet att, vad vill du ha för godis på lördag? Hon bara, är det lördag idag? Nej. Är det lördag imorgon? Nej. Men vi, om du köper godis nu så behöver vi inte åka tillbaka hit på lördag. Ja, då bestämde hon godis och så köpte hon det. Och sen fick hon inte äta det, varken i bilen eller när hon kom hem. Det var ju ganska konstigt för alla inblandade, tror jag. Vad har jag gjort nu? Varför ser det så konstigt ut? Why does it look weird? Nobody knows. Fördelen med den här 0,6 tråden som heter 0,5 är att det går ganska fort att wrappa med den. Så därför är jag glad att jag köpte en sån här jätterulle. Jag märkte ju att det gick åt ganska fort de här små rullarna man köper. Så jag la en ganska stor slant på koppartråd. Och sen så har jag fortfarande inte listat ut, för koppar oxiderar ju. Då kan man ju lägga det i någon himla vätska eller någonting så här. Svavel. Jag vet inte. Folk håller på internet. Och jag har fortfarande inte vågat mig på det där, för det verkar ju lite läskigt. Men jag borde väl göra det, för att alltså de koppar oxiderar ju alldeles av sig självt om man inte gör någonting. Så det är ju inte helt jättenödvändigt, men det är ju skönt att kunna till exempel sälja någonting som ser ut så som man, alltså man vet att det här, så här ser den ut och den kommer fortsätta se ut så här. Fast jag vet inte om de kommer fortsätta att se ut så, men jag tänker att om de är oxiderade så kommer de väl inte fortsätta oxidera, eller? Jag vet inte, men jag har lagt märke till att om man gillar kopparfärgen, vilket jag gör, jag tycker det är jättefint, så kan man tvätta smycket med vinäger. Vad bäst. Jag läste på nätet och man kan ju tvätta det med vinäger eller med citronsaft. Fast jag tycker citronsaft och salt skulle man ha. Jag vet inte om saltet faktiskt gjorde någonting riktigt. Men jag tyckte att bara vinäger gav liksom en trevligast glans tillbaka. Så det använde jag helst. Sen har jag även testat att lacka hela, alltså hela smycket när det är färdigt. Jag vet inte om det var en bra idé. För att om det oxiderar där inne, hur ska man göra rent det då? Man kanske kan lägga det i vinäger i så fall. Men så tänker jag också så här. Vad är det som händer när ett smycke oxiderar? Och sen tar man bort oxiden. Det blir fint igen. Men då har man ju tagit bort liksom ett lager av metallen. Så att om det där händer igen, om man tar bort det, och igen om man tar bort det, och igen om man tar bort det, då kanske, alltså då kanske det alltihopa ramlar isär eller något. Är det någon annan som har tänkt på det? Men för jag tänker så här, det är onödigt att tänka på det. För att det är så här, folk tvättar ju silver som har oxiderat. Och de liksom, så här, silverbestick och så. De försvinner ju liksom inte. De har ju kvar sina silverbestick. Så att, det är ju, det kanske, alltså det, bara för att ett molekyllager försvinner. Jag menar, hur många finns, för jag tänker så här, jag har så svårt att tänka på hur många molekyler det är, eller atomer det är i ett ämne. För min hjärna klarar inte av mängden, utan det, alltså, jag förenklar det till en mindre mängd.
så typ så här, att det är 10 lager. Eller ja. Alltså det, ni fattar ju att jag vet att det inte är 10 lager, men det är liksom min hjärna gör en modell i huvudet, och för att jag ska kunna se alla lager så blir det inte fler än så liksom. Svårt att förklara. Och då känns det ju som att om man tar bort ett lager när man gör rent, så har man ju tagit bort en tiondel, fast jag vet att det inte är en tiondel. Men ja, men ni fattar väl förhoppningsvis vad jag försöker säga. Och då blir jag så här orolig då. Men i själva verket så kanske det är liksom 2 miljarder lager. Jag vet ju inte. Det räknar man räkna ut. Hur stor är en mol av koppar liksom? Nu ska vi se. Nu tror jag att jag är på samma... Den där snurren räckte där. Men jag får snurra den här också. En bit så långt kanske. Ska vi se så att jag gör det här åt rätt håll. Att om jag gör det åt fel håll blir det lite rörigt. Så ska det vara. Oj. Okej. Sådär, sambon kom och fixade, påminner mig om att vi faktiskt har en värmelampa. Så vad pratade jag om? Men oavsett vad jag pratade om, det kommer jag aldrig komma ihåg. Så nu har vi kommit runt här, så att jag har wrappat likadant på båda sidorna. Så att nu är det bara att fixa allting och... Det är nu jag måste bestämma om jag ska liksom måla här på baksidan först, så att jag får liksom en solid bakgrund på den här, eller om jag låter det vara som det är. Jag känner nog att jag vill sätta lite nagellack på den här. Så vi kan... Jag ska hämta det. Så! Jag hittar den här. Som jag tänker att det kanske blir bra, eller så blir det jättedåligt. Jag vet inte. Om det blir jättedåligt så... Ja, då vet jag det sen. Jag tänker framförallt, anledningen till att jag vill göra det här är för att den här snäckan som var exponerad på baksidan gick sönder. Så det är ett hål här. Och... Så för att skydda lite grann i alla fall. Men nu kommer det ju in nagellack i snäckan. Det kanske bara är coolt. Kanske trycker i ännu mer. Välkommen till Vidde skapar konst genom att göra allt möjligt. Nu kommer den här bara tvungen att ligga och torka sen. Så då kommer jag i alla fall inte kunna fortsätta på den här direkt. Men det gör ju ingenting, jag har annat att göra. Så då tänkte jag att... när jag har gjort det här, då kanske vi avslutar den här videon. Och sen så kan vi satsa på att jag lägger upp en till snart. Och ni får jättegärna skriva i kommentarerna om ni tycker... alltså, om ni inte tycker att det här var bra, då har ni antagligen inte kollat så här långt. Så att då är det onödigt att jag ber om det här, för då kommer ni inte höra mig. Så att ni som tyckte det här, ni som är kvar nu, ni tyckte det här var jättebra. och då behöver jag egentligen inte att ni skriver det, för att det kan ju se i statistiken, men det blir lite mera personligt om ni skriver, tycker jag. Så. Nu blir ju den här annorlunda. Jag tror att jag kommer vara tvungen att lägga på ett till lager. För det är fortfarande ganska genomskinligt. Men jag tror att det blir ett bättre djup på den. Ifall man gör så där. Så att jag undrar hur mycket sånt här jag behöver. Jag brukar alltid underskatta det. Men det gör jag inte. Så bara tar man av en bit. Så. Så kan den här ligga och vara ett sånt här UFO.
unfinished object som jag brukar ha. Så kan man ju fundera på om jag vill göra den här med koppar eller med silver. Jag önskar verkligen att silvertrådar kom i samma mängd som det gör med koppartråd, för jag tycker silver är mycket finare. Eller inte mycket finare, men jag tycker att silver är fint. Och typ, jag har sån här också. Det passar ju inte. Nej. Nej, men så att, vad är det här för något jag har? Craftwire 18 gauge 4 yard silver tarnish resistance. Det är ju också fördelen med de här silvertrådarna, att de inte oxiderar. Så att jag ska nog använda den. Men jag har fullt med nagellack. Ja, så det var allt för idag. Det här var vad vi åstadkom idag. Ett trassel och en sån här. Och om ni nu undrar varför jag tar så mycket betalt för mina wrappings, så är det på grund av att det tar rätt så lång tid för mig att göra dem. Även fast jag, alltså, det är rofyllt och trevligt och kul är det, så är det bara så här att jag kan inte göra så många som jag skulle vilja. Och därför så, ja, men då blir det att jag får ju, de får ju kosta rätt mycket. Men, och jag ska vara bättre på att lägga upp dem, det säger jag hela tiden, det säger jag alltid. Det är inget roligt. Maximum recording time exceeded. Okej. Jag skulle inte göra det här, men nu kommer jag vara tvungen att göra det i alla fall. Ja, som sagt, så tycker jag inte att det är så kul att sitta och pilla med webbshoppen. Men jag lovar. Om jag fick en peng varje gång jag lovade det, så skulle jag inte behöva ha webbshoppen. Det behöver jag inte i alla fall. Men jag tycker att det vore kul om mina smycken kunde glädja någon mer än mig. Så ni får ha det så bra så länge, och om ni blir smittade, jag tror att alla kommer bli smittade förr eller senare av corona. Så när ni blir smittade, så hoppas jag att ni blir det när det finns tid för er på sjukhuset, och att ni håller er isolerade så att den här kurvan kan bli så platt som möjligt. Så att så många som möjligt klarar sig så bra som möjligt, helt enkelt. Och sen så får ni ha det så faktiskt fantastiskt bra tills nästa gång vi ses. Hejdå!